på väg till ön som pappa jobbade på. Jag måste få reda på vad det var han gjorde där uppe. Vad ska du här göra egentligen? Jag ska studera vädret. Är det här allt som finns här? Jag har inte försökt att undanhålla något för dig. Vad tycker han från Linne? Han lever inte längre. Det finns en del som jag har inte berättat om min familj. Jag har hittat en logg där allting som du och jag har pratat om står nedskrivet. Det är många fartyg som har gått ner här. Folk som har drunknat. Det är ovanligt när man är så här ute att inbilla sig saker och ting att man fantiserat. Man må se ting som man inte säger.